Tjena! Jag skulle bara kolla så att det inte var någon lammunge som har fastnat i den här monstertrucken. För man vet aldrig. Ja, här står vi alltså med Audi Q7 V12 TDI Quattro. Världens största bil känns det som. Som ni ser nu så är den ju upppimpad. Men det går även att pimpa ner den lite. Ja, då har vi kommit till maskinrummet då. Och här hittar vi världens första serietillverkade dieseltolva. Den är på 6 liter, har dubbla turbo, 500 hästar och 1000 Nm. Fattar ni hur sjukt mycket det är? Nu till utsidan då. Det här är ju en SUV liksom, och SUVar är ju generellt sett kanske inte så snygga. Men enligt mig så är det här den absolut snyggaste SUVen som finns på marknaden. Och ett tips. Ser du den här i backspegeln så flytta på dig. Ja, på den här så sitter inte den faceliftade varianten med LED här, men vi har istället LED-lampor här. Keramiska bromsar såklart, för över 100 000. Mumma! V12-emblem såklart, för den som vill skryta. Enorma helkroppsspeglar. Ja, det är härifrån V12-mullret mynnar ut. Samma slutrör faktiskt som Audi R8 V10. Det gillar vi. Panoramaglastak. Underbart en dag som denna. Ja, nu är vi på insidan i Q7an här och det är ganska grått och trist överlag, men allting sitter där det ska. Det är bra känsla i grejerna och det känns väldigt välbyggt. Det finns hur mycket knappar som helst och hur mycket gadget som helst och man har allting man önskar. Det är kvalitet helt enkelt. I Q7an så har parkeringsbromsen en liten egen pedal här som man trampar ner. Så då slipper man ju ha handtaget här och få lite plats för lite förvaring istället. Om vi kikar här så hittar vi en telefon från 1997 eller någonting. Jag vet inte riktigt vad man ska ha den här till, den känns inte så aktuell. Men förvaringsfack finns det ju fler och här var det en mugghållare istället. Så det blir inte till att förvara någonting där. Men om vi lyfter på hela alltet här så hittar vi en CD-växlare. Känns inte heller så up to date att ha en CD-växlare här, men... jag saknar en USB-ingång och en AUX-ingång här faktiskt. Vi får helt enkelt ta vår iPad och ställa den här. Ja, den här bilen kostar ju givetvis massvis med pengar. Men har du råd och behöver en stor bil så är det definitivt ett bra val. Där bak finns två extra säten som du kan fälla upp i golvet så att bilen blir sjusitsig. Då kan du köra ortens alla ungar i den här monsterstora bilen. Du har en jättestor motor där framme, dieseldriven med ett enormt vridmoment på 1000 Nm. Så du kan boxera berg eller varför inte en vulkan eller någonting sånt liknande. Fantastisk interiör, jätteombonad och det är andas kvalitet. Och sist men inte minst, vem kan motstå det här?